Fast jag hatar höns alltså. Det är något med, det är något med ögon. Alltså det är, om det kommer på en om det kommer på en på tunnelbanan som har såna ögon, då tittar man ju ner i sin telefon ganska. Och om man känner att den har naglat den med höneblicken, då vet man nu är det kört. Det är kört. Och så det finns liksom inga känslor. Jag kan inte relatera till det här. Om jag klämmer fingret i bildörren och så vänder jag mig om och så ser jag att en höna har sett det hända. Jag kan inte ens härma. Jag vet inte. Det finns inget, det är inget skadeglädje eller så. Det är inget hat, ingenting. Det är bara liksom, jag bryr mig inte om. Inte ens, haha, ingenting. Bara, tomt. Varför lever de? Vad är vitsen? Jag ser en annan höna, bara, I don't care. Vad är det här också? Det är väldigt främmande för en människa att göra så. Det är väldigt få tillfällen i livet när man gör så här. Och det ska kännas organiskt liksom. Höns gör så för att få i sig föda. Tänker du vara tvungen att göra så för att överleva? En höna måste alltså, för att överhuvudtaget överleva, spärra upp sitt gap. Lokalisera maten, för det är ett öga på varje sida. Nu vet ju inte jag att den kan flytta sig liksom.